Flera norska landslagsåkare har berättat hur de använder sig av nebulisatorer för att inandas astmamedicin. Det är ett slags medicinskt hjälpmedel som underlättar vid inhalering, och det blev stora rubriker när NRK avslöjade att den norska truppen i junior-VM använde sig av instrumenten i förebyggande syfte. Även åkare som alltså inte diagnostiserats med astma. Sverige har sedan dess tagit kraftigt avstånd från användandet av nebulisatorer. Landslagsläkaren Per Pliggen Andersson fastslog exempelvis att han inte tycker att det hör hemma i idrottsvärlden. Men den senaste tiden har det antytts från norskt håll, dels från ledare inom det norska skidförbundet och dels från norska journalister, att nebulisatorer har använts av svenska åkare. Och någon som har pekats ut i sprinten är Emil Jönsson, som nekar. Stämmer detta? Absolut. Nej, det var väldigt märkligt. Nej, jag fick en fråga faktiskt här i veckan. Eller ringde också fråga om vi har använt det bara för... Man kollar igenom laget eller hela tiden vad vi gör och vad vi så där såklart. Så då så kom vi in på nebulisator för att jag frågade vad det är för någonting. Ja. Så att det är på den nivån, jag vet inte ens riktigt vad det är i för apparat. Så att det är nog ingenting jag har närmare bekantskap av. Precis. Så att jag måste dementera det ganska rejält.